Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Björn. Dagens film är Conan the Barbarian. Filmen i korthet. Conan lever i en forntida värld som är baserad, alltså det, vad ska man säga, den är baserad på böckerna av Robert E. Howard. Och Conan är ju då en av cimerierna som är förlaga för kelterna. En vinterdag så kommer Tulsa Dooms ryttare till byn. De plundrar, mördar och tar Conan som slav. Och i sitt liv som slav så blir han gladiator, stor och stark och släpps till slut fri. Han hittar ett atlantiskt svärd i en gravhög och möter tjuvarna Subotai och Valeria. Tillsammans bekämpar de Tulsas ormsekt för att befria kung Osriks dotter och utkräva Conans hämnd för mordet på hans familj och folk. Det är bra summerat. Vad kan vi säga om skådespelarnas insatser? Ja, om man säger så här, det är en av Arnolds tidiga roller och det märks. Men samtidigt så kanske man inte behöver så stort skådespel för en barbar. Jag gillade ju också berättarrösten som de hade valt som för liksom historien framåt. Mm. Och senare i filmen när man får träffa den karaktären. Sen träffar han ju en hel del udda karaktärer kring filmens gång. Speciellt den där häxan eller vad det nu var som var i den här hyddan. Ja, visst. Ja. Och det var ju väldigt intressanta effekter när liksom det flyger iväg med liksom, det var som en eldboll av något slag. Ja, jag tänkte på det också, de här specialeffekterna. De använder ju rotoscopen och så där man har liksom tecknat in figurer och effekter. Den berättaren och shamanen, det är ju... Ja, han kallas för Meiko. Iwamatsu Makoto som också varit Aku i Samurai Jack. Så han är ju lite legendar så. Tyckte jag kände igen rösten från någonstans, men jag kunde inte sätta fingret på den. Sen gillar jag också den partymedlemmen som han hade som var pilbågsskytt. Subotai. Han hade ju också väldigt skön karaktär. Så en liten egenhet där också. Valeria, andra tjuven. Hennes namn nämns aldrig i filmen. Det är bara i eftertexterna. Det är lite udda. Ja, jag tror att det är för att det är av bortklippta scener och sånt där. Men det är inget jag har så bra koll på. Mm. Men det är en egenhet. Det är inte som att hon är gömd i bakgrunden på något sätt. Hon är väldigt liksom... mycket scennärvaro. Mm. Hon har ju en stor del i historien liksom. Mm. Knappast oviktig liksom. Så kan vi fråga oss vad som har hänt där. Så, speciellt när de höll på med den här ritualen för att få tillbaka konan. Och när man såg de här dansande eldmonsterna liksom. Som försökte ta över kroppen eller vad det nu var. Det var ju någon typ av själar som skulle ta för sig konan och ta han till efterlivet. Om jag förstod hela situationen rätt. Men med tanke på att de hade den här ritualen så om de kunde bekämpa mot de här själarna så skulle han överleva. Ja, de åkallas ju för att liksom hela honom. Men han kan ju också tas av dem. Mm. Sen det här trädet som han var fastbundet på. Liksom, jag tyckte att det var
det var snyggt liksom hur det var format. Som att det var någon typ av något urträd. Mm. Sen blev det ju också lite komiskt när han försökte att äta upp den där, jag vet inte, är det någon asskam eller vad det var? Någon sån där ökenaktig sak. Ja, han biter den för att den inte ska äta på honom. Så att, ja. Men alltså just det här med att han var uppspikad på ett träd så där, det är ju en scen som också har kopierats i World of Warcraft faktiskt. Mm. Det är Grom Hellscream som är fångad av den här Ogre-kejsaren eller vad det är. Mm. Men det här är ju en sån här ikonisk sån här fantasy-äventyrsfilm som har kopierats många gånger om. Jo. Mycket det här estetiska och liksom hur det är filmat och olika scener. Just det här med inledningen med svärdet som smids och det här. Det är någonting som har kopierats väldigt många gånger. På olika sätt. Som vi sa förut, det är ju i Mandy också. Mm. Många ikoniska drag i den här filmen. Jag gillade ju också i filmen när himlen blev liksom helröd. Det var ju väldigt snygg effekt. Jag tänker när det är ritualen där. Ja. Då hände det ju liksom en hel del grejer förutom de här eldmonstren eller vad det nu var. Och att himlen blev röd. Skådespelarmässigt så tycker jag James Earl Jones funkar ju väldigt bra som sektledare. Han har ju den här djupa rösten och liksom utseendet om man säger så. Sen har de gett han blåa kontaktlinser också. Så att han ska liksom stå ut så. Effektmässigt så är det ju väldigt speciella saker. Det är mycket praktiska effekter om man säger så. Och det gör också att man gör mycket sådana steg för steg saker. Det är stop motion och liksom byta ut rekvisita från scen till scen. Jag tänker särskilt på den här förvandlingsscenen då Thulsa Doom blir till en orm. Ja, den var väldigt häftig. Men det var ju också snyggt när hans ögon liksom byttes till så att det var lite grann som ormögon. Ja, det är som en stegvis förvandling där. Ja. Många bisarra scener i den här filmen måste jag säga. Men något särskilt du tänker på då? Vart ska man börja? Allt från scenen med häxan till generellt uppbyggnaden av filmen är ju unik, måste man säga. Jag skulle säga att den är komisk på vissa sätt som kanske inte ansågs skulle vara komiska. Men det är kanske bara från hur man ser på det retroaktivt. Och sen hade jag ganska svårt att ta Conan seriöst generellt när jag tänker på Arnold. Men det har lite att göra med hans senare filmer. Det var ju liksom lite komiskt när han skulle beblanda sig bland de här sektmedlemmarna när han tog en av de här prästernas kläder. Han skulle gå upp där liksom. Mm. Det var lite kul. Ja. Om man ska säga att han lurade prästen åt sidan så att han inte skulle se eller höra vad som skulle hända. Och slog ju ner prästen och tog hans kläder för att kunna smälta in. Ja. Bara leendet han hade på väg därifrån var ju komiskt i sig. Bara att se hur han grimaserade från scen till scen så att säga. Ja, men det är lite små komiska scener så. Det är uppbyggt så. Och det är också lite, det är en del av vad man har gjort för typ av berättelse. Mm.
Själva filmen är ju baserad på flera olika berättelser som är liksom lite sammansatta. Och ja, det har ju sina undertoner och det har sina speciella estetik. Som det här med att de ska upp i det här tornet och sno juvelen från ormsekten och det här. Det är liksom egentligen separata berättelser som har klumpats ihop i en stor. Just det. Jag vet inte om jag såg fel, men det såg ju ut som att de hade väldigt mycket exotiska djur. Den här ormsekten. Ja, det kan man ju fråga sig hur de fick ta på en leopard. Så. Och så var det ju... Det var ju en hel del bilder som närbilder på just den här sektledaren. Kring filmen. Speciellt när man fick se bland annat närbild på ansikten när han skulle förvandlas till orm. Det var väldigt snyggt filmat. Jag tänkte när ansiktet liksom dras ut. Ja. Förutom det så tycker jag ju det är också väldigt snygg svärdkoreografi av just Conan. Ja, han har lärt sig bra. Ja, så när han håller på och övar. Och sen också det är väldigt stämningsfull musik ovanpå det liksom. Ja, musiken är ju väldigt speciell. Den har ju blivit ikonisk genom sin kultstatus då. Väldigt sådana bombastiska orkester och körer. Det är ju Basil Polidoris som står för det. Och han har också gjort musik till Robocop och Starship Troopers. Så det är en stil man känner igen. Sen gillar jag ju också alla öppna landskapsvyer som man ser i filmen. Ja, det är filmat i Spanien det här. Även om det ska kanske föreställa jag vill säga Svarta havet. Med tanke på gravhögarna och det här. Det är ett väldigt typiskt ska vi säga skytiskt område. Vad kan vi säga om ljudeffekterna? Ja, de här ormväsandena, de har gjort väldigt speciella ljud. De varelser, monster och andar och allt sånt där som ska vara liksom övernaturliga. Och så i alla fall, jag kände som att jag hörde i såna här tidiga filmer när de ska slåss. Att det är som att de lägger till såna här punchljud. Ja, visst. Så det är också en väldigt klassisk grej. Teatraliskt liksom, att det ska smälla lite extra. Tänker på rekvisitan också, det här med kläderna de har byggt upp. Det är ju intressant. Det är ju de här ormsektens speciella liksom dräkter och rustningar och allting. Allt det här ska ju reflektera en särskild kultur. Och det är ju en del av den här Howards fantasyvärld då. Där jag gick in på det tidigare. Men jag kanske skulle mer ha gått in på det nu. Men det är ju så att de här olika folkslagen är ju tänkta som en förlaga till vad vi känner till. För Conans värld är ju vår forntid, om man säger så. Och där är ju Conan en semerier som är kelter då. Men som också i den här mytologin kommer från Atlantis. Men också det fanns också semerier i verkligheten som bodde vid Krim. Tulsa dom själv är från Stygia, vilket är Egypten.
Konans slavdrivare var vaner, vilket är nordmän då. Alltså vaner och aser. Alltså det som vi har som gudamytologi skulle vara ett fornfolk egentligen. Och Subutai är hyrkanier som är från storriket Turan, som är alltså centrala asiatiskt, typ turkisk mongol. Så det, mycket hänger ihop så där. Det med just med rekvisitan också. Den här mannen med jättehammaren. Den är ju lite speciell. Det är lite tecknad film på det. Den är på tok för stor. Han svingar den från hästryggen och liksom, ja, bevisligen kan fälla en stor stenpelare med den. Liksom att det, hur klarar han det? Det går verkligen över gränsen. Ja, den var lite överdriven och komisk, men ja, tillsatte lite skratt i filmen i varje fall. Sen var det ju också lite intressant hur den här sektledaren gjorde liksom en orm till en pil. För att sen kunna skjuta iväg den på sina offer. Ja, liksom hans speciella ormmagi där. Häftigt, ja, men rent praktiskt, hur kan en orm bli så hård så att den används som en pil är lite ifrågasatt. Men för det visade ju sig att när ormen hade träffat så kom tillbaka till att vara en vanlig orm. Ja, det är ju scener som lätt kan tolkas som väldigt löjliga. Mycket väl. Sen var det ju också väldigt imponerande fällor som de använde sig av. När de skulle komma tillbaka för att hämta en av de här det var någon kvinnlig prästinna eller vad det var som hade ormar. Ja, det var ju kung Osriks dotter där som skulle rädda. Mm. Men hon var ju liksom indoktrinerad så att hon vägrade ju. Så de fick ju binda fast hon. Kung Osrik är ju Max von Sydow också. Det är lite roligt. Okej. Just en scen med henne som jag skulle tycka påvisade en del av den här kultleden var ju att han var ju väldigt feg av sig, att när hans män hade stupit i strid var han ju på väg att retirera, men innan han skulle retirera skulle han skjuta henne med en av sina ormpilar. För han var så feg, och när han inte fick sin vilja igenom skulle han hellre döda prinsessan än att bara fara därifrån. Tycker jag inspelar lite grann på, ja, men han är ju ganska feg av sig. Han är kultledare, och om han inte har männen bakom sig så är han ju väldigt, ja, han är en dålig människa till att börja med. Men bara hur fegheten och att generellt, om inte jag kan ha henne ska inte ni ha henne heller, var ju en del som gjorde karaktären ännu mer ond i mina ögon. Ja, det är ju en del av filmens bredare filosofi där. Liksom att hela hans makt är ju baserad i hans förmåga att uttrycka sin vilja genom andra. Mm. Så när han inte har någon att kontrollera, då allt han har är bara springa liksom. Vad kan vi säga om vad som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar? Ja, det har vi tagit upp några grejer här, men man har något övrigt. Jag vet inte om man behöver ändras något värst mycket på när det kommer till filmen, med tanke på den är så pass bra som den är, och de gjorde väl så pass bra som de kunde av den tekniken som de hade då. Den var ju lite långsam, filmen, till och från själva budskapet. Ibland kunde vissa scener dra ut sig lite mer än de kanske behövde. Och sen vet jag inte riktigt vad jag skulle säga om slutet, för ja, de satte eld på tornet, håller på att säga, men det var inte ett torn. Thulsas helgedom. Ja. Ja, men visst.
De satte eld på det och så konan och prinsessan. Ja, de gick ju som fel uttryck, men det var ju att de red ju vidare i solnedgången och inte riktigt det de gjorde. De gick ner från det här berget och skulle ta sig tillbaka till kungens härjarrike, håller jag på att säga. Men det var väldigt lite dialog och det var en lite skev slut, skulle jag säga. Jag tycker de har lite bråttom i slutändan, om man säger så. Ja. Det är ju en väldigt symbolisk scen, om man säger så. Med hela den här konfrontationen med Thulsa Doom är ju väldigt symbolisk. Och det har ju jag tror att de kunde ha gjort mer med det. Mm. De har lite för bråttom med det här. Mycket väl. Men som jag sagt här med filmens teman och sånt här. Där har man ju det här stålets gåta. Det som ställs i början på filmen. Liksom vad är egentligen det då? Jo, men det är alltså den här viljestyrkan att genomföra det man måste göra. Mm. I början på filmen så fäst liksom konans fokus vid sin fars svärd då, som tas ifrån honom. Och då har han en väldigt grundläggande förståelse över liksom vad är styrka egentligen. Han vill ha tillbaka det här svärdet, han vill ta hämnd. Ja. Mm. Men i slutändan på filmen då har ju det här gamla svärdet förstörts. Så hela dess symboliska liksom, vikt ligger ju mer i liksom, vad det betyder för honom. Mm. Det betyder hans familj, hans folk. Ja, men precis. Och Thulsa Doom då, han har ju sin attityd att liksom den egentliga styrkan, det är ju liksom så att säga, som han uttrycker, som viljans makt över köttet. Mm. Alltså att han kan kontrollera folk. Det gör att han behöver inget svärd. Köttet är starkare än stålet. Ja, precis. Man kan kasta så mycket kött mot stålet. Men i slutändan så har han ju liksom ingen att kontrollera. Och Conans vilja besegrar ju Thulsa Dooms hypnos och manipulering. För han försöker bryta ner han mentalt där i den här slutscenen. Mm. Liksom säga att liksom, jag är allt du har. Liksom. Och det, ja. Men utan mig skulle du inte vara här. Visst. Men liksom att det är ju då liksom svärdet som har definierat Conans resa är brutet. Men han har fortfarande viljan. Så att, ja. Han använder ju sin fars svärd den sista gången för att hugga av huvudet på honom. Men sen så medvetet så kastade han ju iväg svärdet. Och hans huvud för den delen. Men symboliskt sett så gav han upp på just det här stålet som han hade i handen. För stålet i sig, svärdet i sig, hade inte samma betydelse som stålet i en symbolisk användning, så att säga. Sen har man ju försökt att analysera den här filmen som någon slags kritik av liksom, kollektiv och allt möjligt. Och individens styrka och så vidare och så vidare. Men jag tycker att det är verkligen att gå över gränsen. Det är ju baserat på gamla böcker i princip. Som inte alls hade den bakgrunden. Och liksom att det är ju en... Det känns ju som att de försöker sätta ord i munnen på filmen. Det är inte riktigt det. Ja, det har ju sin liksom grundläggande filosofi. Ja, men visst. Ja, sen får man ju tolka lite hur man vill där. Man får tolka hur man vill, men det betyder inte necessärt att det är korrekt. En tanke jag fick när vi väl pratade om hans viljestyrka var ju där i början när de hade tagit alla barnen från byn till, vad kallar man det? Där de gick runt och runt. Det är som en kvarn. En kvarn, ja, precis. De började med 8-10 barn kanske. Sen efter några år så var det kanske 2-3 barn kvar på det här slavdrivet då. Sen var han tonåring, gjorde han helt ensamt. Och sen när han var vuxen, innan blev gladiator, var han helt ensam. En stor, piffig man, ungefär som en stor
som en tjur i princip. Gjorde allt arbete själv, helt ensam. Men slavgångarna behövde ju inte ens riktigt tänka över saken, utan de såg att det var en karl som var fastbunden i sitt slaveri. Så de hade ju inte brutit hans vilja, även om de hade varit där i säkert 10 år. Nej, men jag är lite halvsugen på att se fortsättningen och längre fram. Har du den filmen? Ja, visst. Jag har Conan Barbaren, jag har Conan Förgöraren, jag har Red Sonja och jag har den remaken från 2011. Coolt. Jo, vi kan gärna se nästa film i serien. Absolut. Kan ni komma på några fler eventuella idéer när det kommer till filmer? Jag tänkte musikmässigt. Det skulle vara intressant att se Robocop och Starship Troopers vid något tillfälle. Robocop hade ju definitivt varit något på tapeten så att säga. Det är också en väldigt ikonisk film. Håll på att säga kanske Rambo-filmerna också. Mm. Det blir ju väldigt 80-tal, men jag tror inte så många som har emot just det. På tal om Rambo, jag har ju en här i hyllan. Vad heter den? Hunted tror jag. Som har lite samma grund. Så det skulle vara intressant att se både dem i följd. Just temamässigt och liksom hur man har hanterat samma typ av berättelse, om säger så. Mm. Ja, men då tänkte jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Hej då!